Vilka är egentligen bröderna Samuelssons? Ja, vi grabbar, vi kommer från Värmland. Vi är uppväxta utanför en liten stad som heter Arvika. Och har växt upp på en bondgård. Och det är en bakgrund som vi är väldigt glada och tacksamma för. Men vi kom tidigt till Uppsala där vi började på att läsa och studera. Och så formades gruppen då för ungefär 10 år sedan. Och vi började på att resa till Amerika, vi gjorde våra inspelningar där. Sen dess så har det rullat på. Jesu namn du finner sanning.